Är din vante? Ja, titta! Det var så perfekt! Jo, det verkar stämma. Det stämmer precis. Fattar du inte att jag är tjuv? Jo, det var det. Jag är lite seg på det sista. Jag kan ju säga typ seg, dum, idiotisk, glad, rent sagt korkad. Från början tyckte du var smart. Vad menar du? Du har inte gärna fått det. Va? Ta vänster och stick! Låt mig.